God dag, god dag. Jaha, god dag. Jaha, adjö då. Åh, pastor Haber. Min syster Martha och jag har inte gjort annat hela veckan än att prata om er himmelska predikan i söndags. Gick rakt in i hjärtat. Ni har verkligen lyckats fånga andan här i Brooklyn. Så roligt att höra, fröken Abby. Brooklyns anda är just vänlighet. Som era predikningar. Inte bara predikningar, utan vänliga samtal. Ja, själv har jag ju alltid uppskattat mina samtal med påven. Eller har jag träffat honom än? Nej, kära du, inte än. Hur var kexen? Succé! Ta två, de är så små. Åh nej, jag äter alltid för många av era kex bara för att komma åt den här syndigt smaskiga sylten. Med te, Teddy? Nej, tack. Nej, pastor Harper. Tack, det är bra. Här är verkligen idylliskt. Jag måste säga, hela det här huset präglas av den gamla tidens ideal. De fina värden som försvann tillsammans med hyfs, stearinljus och låga skatter. Brooklyns äldsta hus. Det bevarats en farfar Brewster en gång byggde och möblerade det. Fast förutom elektriciteten då, men den nyttjar vi så lite som möjligt. Det var faktiskt Mortimer som sa till oss att vi skulle dra in den. Ja, det förvånar mig inte. Jag tror att Mortimer kommer ta med sig lilla Elaine på teatern ikväll. Teddy, din bror Mortimer, han kommer hit snart. Utmärkt. Mm. Jag har betraktat den allt mer intima relationen mellan honom och min dotter med en viss oro. Så. Och det är av en enda anledning. Jag pratar om er brorsons olyckliga förbindelse med teatern. Med teatern? Nej, nej. Mortimer, han skriver för en av New Yorks mest ansedda dagstidningar. Ja, jag vet, men teaterrecensenter måste ju trots allt gå på teater. Och risken finns ju att några av dem faktiskt utvecklar ett genuint teaterintresse. Nej, inte Mortimer. Ingen risk. Mortimer är teaterrecensent. Han hatar teater. Stig in! God dag! God dag! God dag! Oh, så bra. Ja, vi är här för att hämta leksakerna. Ja, just det. Välkomna. Konstapel Brophy, Klein och Brown. Här är pastor Harper. Ett begärtansvärt arbete ni utför. Laga gamla trasiga leksaker så att fattiga barn får ett gladare liv. Teddy, spring upp på rummet och hämta den stora lådan med leksakerna i. Hur mår fru Brophy? Hon har varit lite sjuk. Halsfluss. Åh, så tråkigt. Anfall! Hon är mycket bättre nu. Fortfarande lite matt bara. Hon ska få lite köttsoppa. Nej, men fröken Abby, ni har redan gjort tillräckligt. Nej, den står gömmen på spisen. Vi gjorde den i morse. Martha är precis över hos Benitski med en slurk. Två sekunder, sitt ner. Varsågod. Ja du, försök att hindra henne eller hennes syster från att göra goda gärningar du. Och de gör det här gratis. Ja, helt gratis. Nej. Presidenten, ni lovar att inte göra sådär. Jag måste ju sammankalla kabinettet för att få loss de där förnödenheterna. Alltså, han driver grannarna till vansinne. Ja, de är livrädda för honom. Ja, han är väl rätt ofarlig. Ja, om man nu tror att han är Teddy Roosevelt så. Jag menar, det finns ju betydligt värre personer han skulle kunna tro att han var. Ja men ändå synd att så här trevligt hem måste husera en knäppjök. Det är klart. Men du, hans pappa, han, alltså de gamla systrarnas bror här. Var inte han någon slags geni, va? Jo, precis. Och deras pappa, alltså Teddys farfar, han var väl också lite prillig, va? Prillig? Bindgalen, va? Tjänade $1 million. Han var någon sorts... Kvacksalvare. Han var någon sorts kvacksalvare. Jaha. Ja visst, han använde huset här som klinik. Ja, det är hans pengar som tanterna lever av. Ja, vad han gjorde så tjänade han tillräckligt för att försörja döttrarna livet ute. Tack gode Gud för det. Tack Gud. Inte för att de någonsin spenderade minsta på sig själva. Nej, jag känner till deras välgörenhet. Åh, ni känner inte till en bråkdel. Nej. De annonserar ju att de hyr ut rum här, va? Men de har aldrig hyrt ut till någon. Nej, däremot får de som kommer hit alltid ett hemlagat mål och några dollar på fickan. Ja, deras sätt att locka till sig hemlösa och ensamma gubbar som de kan hjälpa. Här var det fullsatt. Brown.
Martha. Ah, ny. Ja, fröken Martha. Oh, Klein, Brophy, Pastor Harper. Vi är här för att hämta julleksakerna. Tredje soldater, ja. Åh, hur mår fru Brophy? Jo, bättre. Fröken Abby är precis in och hämtar lite köttsoppa till henne. Ja, jag var just över med lite till en stackare som brutit onödigt många ben. Och Martha, du är tillbaka. Ja. Hur var det med Benitski? Oh, han stretar åt alla håll. Han såg ut som ett plockepin. Men doktorn var där. Han kommer att amputera i morgon bitti. Får vi vara med? Nej, han sa att det var emot sjukhusreglerna. Det är snålt. Här är köttsoppan i alla fall. Se till nu och servera den riktigt varm. Självklart. Oh, det här blir perfekt. Här kommer göra många barn saliga. Va? Det där är en odugling. Jag lät honom gå i pension. Ja, men då knatar vi vidare. Tack än en gång för hjälpen. Ingen orsak. Hej, hej. Hej, hej. Anfall! Hej, hej. Har ni någon gång försökt antyda att han kanske inte är Teddy Roosevelt? Ja, en gång försökte vi att han skulle vara George Washington. Men det fungerade inte så bra. Han gömde sig under sängen i flera dagar och ville inte vara någon alls. Nej, då ser vi ju hellre att han är Teddy Roosevelt än ingen alls. Ja, om han trivs så. Eller kanske framförallt om ni trivs. Så behöver ni bara se till att han skriver på det här. Varför något? Pastorn har varit vänlig och sett till så att Teddy ska få komma till vilohemmet Lyckliga Dalen efter vår bortgång. Mm-hmm. Men varför skulle Teddy skriva på nu? Ja, men sånt här kan vara bra att ha ordnat i förväg. Om vår herre skulle få för sig att kalla på er plötsligt, då kanske inte vi kan övertala Teddy att följa med frivilligt. På det här viset slipper vi otrevligheter för alla inblandade. Mm. Och Witherspoon är fullt införstådd med att lägga undan avtalet tills den dagen kommer. Vem är Witherspoon? Lyckliga Dalens föreståndare. Ah, som pastorn har bett komma hit endera dagen för, just för att tala med Teddy om det här. Ja, men nu måste jag gå innan Elaine kommer och letar efter mig. Tack kära pastor för idag. Oh, tack själv. Och för allt besvär. Och hälsa nu Elaine så gott. Tack ska jag göra. Och så döm inte Mortimer för att han är recensent. Han kunde ju lika väl vara obducent. Det är ju saker som måste göras. Drack ni te precis? Var inte det lite sent? Jo, det var lite sent, Martha. Och jag tror att middagen kommer bli lite sen den också. Så pass! Teddy, det är goda nyheter. Du måste omedelbart ta dig ner till Panama och gräva en ny sluss till kanalen. Utmärkt! Jag är med genast i ordning för resan. Abby, din fuling! Medan jag var borta! Anfall! Ja, kära Martha, jag visste inte hur länge du skulle vara borta och hur länge jag skulle sitta här. Och pastorn var ju på väg in hit och dricka te. Men helt själv? Ja, det gick så bra så. Jag måste ner och titta. Ja. Nej, det hann jag inte. Det kunde jag ju inte. Jag var ju helt ensam. Och? Martha, om du skulle ta och titta lite i fönsterbänken. I fönsterbänken! Åh, oh, Abby! Oh. Ah, snyggaste syrorna i Brooklyn! Oh, Elaine! Kom in, söta du! Oh, tack! Jag trodde pappa var här. Nej, han gick precis. Mötte du honom inte? Nej, jag tog genvägen över kyrkogården. Har inte Mortimer kommit än? Nej, det har han inte. Nej, han sa vi skulle träffas här. Så är det okej om jag väntar? Och lilla flicka, sätt dig var du vill. Nej, men titta så det ser ut. Nej, men Martha, vi har ju inte ens hunnit duka av teet. Vad ska hon tro? Ja, fy, vilken misär! Ja. Skäms! Låt nu disken vara tills Mortimer kommer. Då hjälper jag dig. Nej, men pappa måste undra varför jag inte är hemma. Ja. Jag tror jag springer över och säger godnatt. Där är du ju. Elaine. Pastor Martha! Mortimer, Abby! Mortimer är här! Oh, jag kommer! Mortimer! Pastor Martha! Mortimer! Pastor Abby! Hur mår du, Mortimer? Oh, det är bara bra, tack. Och du med, ser jag. Du ser ju inte en dag äldre ut.
än igår. Nej, vi sågs igår. Mortimer, vi får se mer och mer av dig. Ja. Kom här, sitta. Abby, har vi inte Mortimer, lite att göra i köket? Va? Plocka fisk, rensa disk, Mortimer, trampa vatten. Åh, sylta grisen. Nej. Du är inte så bra på att tyda kroppsspråk. Ja, fast det där var lite väl övertydligt. Det var uppenbart. Det var på gränsen till fantasilöst. Sågar du min subtila undertext? Ja. Vad vill du gå äta någonstans ikväll? Spelar ingen roll, jag är inte särskilt hungrig. Och själv åt jag nyss frukost, så då kanske vi käkar efter föreställningen. Ja, blir inte det för sent? Är pjäsen lika dålig som jag har hört, så lär idag gå ner så snabbt att vi kan vara på krogen vid 10. Har vi tur läggs den ner efter första akten. Du borde vara lite snällare mot de där pjäserna. Och hur snälla är de där pjäserna mot mig? Tja, jag har i alla fall aldrig sett dig gå i pausen från en musikal. Förresten, just det, det är inte den där musikalen som har premiär ikväll. Jag som hoppades på musikal. Musikal gör dig lite mänskligare. Tja, efter ett seriöst drama så får jag sitta inklämd bland kreti och pleti på tunnelbanan och lyssna på dina oändliga analyser av föreställningen. Tja, efter en musikal så tar vi alltid taxi och smygtafsar i baksätet. Det där stämmer inte. Okej. Efter den där 3 timmars pjäsen om kubismen så sa du faktiskt att jag hade ett symmetriskt ansikte. Vem blir inte upphetsad av en sån komplimang? Ja, det var inte förrän efter vår första musikal som du sa att jag hade en snygg häck. Det har jag också. En skitsnygg. Sitter som en smäck. Var kan vi gifta oss någonstans snabbt? Typ ikväll. Åh, Mortimer! Jag tror pappa insisterar på att förrätta vigseln. Gud, han kan nog till och med få äktenskapslöften och låta som sjörapporten. Jag kanske ger den där pjäsen ikväll en riktigt bra recension. Nej, så kär blir du aldrig. Jag ringer tidningen och så ber jag dem sätta in en lysningsannons. Älskling, jag pratar med pappa och bestämmer ett datum. Nej, först måste jag kolla upp vad som repeteras på teatrarna just nu. För det är så mycket som ska upp i oktober. Var är min fickalmanacka? Mortimer! Ted, presidenten! Ni mår bra, hoppas jag. Utmärkt. Vad har du att berätta? Ja, bara att ni har folkets fulla förtroende. Jag vet, det är ju succé. Adjö då. Adjö. Adjö. Och vad ska du, Teddy? Panama. Ja. Panama, det är källaren. Han gräver slussar för kanalen där nere. Du är så gullig mot honom. Du märker så mycket han tycker om dig. Teddy har alltid varit min favoritbrorsa. Favorit? Vadå, var ni fler? Ja, det fanns en till. Va? Jonathan. Det har jag aldrig hört talas om. Men dina fastrar har inte ens nämnt honom. Nej, vi gillar inte att prata om Jonathan. Han lämnade Brooklyn väldigt tidigt på allmän begäran. Jonathan var en sån där pojke som tyckte om att klyva maskar mitt i tu. Med tänderna. Fräscht. Vad blev det av honom? Jag vet inte, men han ville bli kirurg som farfar, men vägrade läsa medicin först. Så man kan säga att hans utövande skar sig mot folkhälsan. Försvinn till teatern. Då springer jag över till pappa snabbt. Ja, innan jag går ut med dig så vill han alltid be en bön för mig. Om bönen inte drar ut på tiden så kan jag föra dig till vatten där du finner ro. Mortimer, det är första gången jag hör dig citera Bibeln. Tänk, jag visste att den här flickan skulle ha gott inflytande på dig. Apropå det så ska vi gifta oss. Kom till fasten. Martha! Martha! Ja. Kan du tänka dig Mortimer och Elaine ska gifta sig? Mortimer! Vi har bara väntat på det. Hon har så fina tänder. Det är bra gener.
När ska det ske? Just det, datum. Har ni sett min fickalmanacka? Oh, när Elaine kommer tillbaka så måste vi fira, Abby. Tänk att det skedde i det här rummet. Ja. Var har jag lagt den? Mortimer, nu med din flickvän vid din sida så kanske teatern faller dig i smaken. För en gångs skull. Vad är det ni ska se? Det kanske är något romantiskt. Vad heter den? Mord går aldrig att dölja. Där ser man. Och jag vet precis hur förutsägbar den kommer att vara, fast det där. Så fort ridån går upp så är det första man ser en död kropp. Ja. Faster Martha? Ja. Visst sa ni att ni skulle ordna så att Teddy kunde få komma till det där vilohemmet? Ja, lyckliga dalen, det stämmer. Just det, pastorn var här för några minuter sedan med kontraktet och avtalet. Nu är det bara för Teddy att skriva på allt i ordning. Ja, han måste skriva på nu på direkten. Han är nere i källaren. Hämta upp honom på en gång. Men så bråttom är det inte. När Teddy gräver i panna kan man inte fokusera på annat. Han måste in på lyckliga dalen ikväll. Nej, men nej, lille gubben, då har du missförstått. Det där är inte förrän vi har coola vippat. Nu på en gång, säger jag. Nu på stört. Nej, men Mårten, men vad är det här? Så länge Martha och jag är i livet kommer vi aldrig skiljas från Teddy. Kära älskade, ni lyssna. Jag är hemskt ledsen, men det har hänt något fruktansvärt. Ni vet ju att vi liksom alltid har accepterat Teddy eftersom vi tyckte att han var harmlös. Men han är harmlös. Nej, han var harmlös. Det är därför han måste in på lyckliga dalen. Därför måste han spärras in. Men varför vände du dig så plötsligt mot din egen bror? Förr eller senare måste ni få reda på det. Lika bra ni gör det nu. Teddy har dödat en man. Ah, trams. Det ligger ett lik i bänken. Ja, det vet vi väl. Kom med något nytt, Mortimer. Ni vet? Ja, lille gubben. Och det har inget med Teddy att göra. Så glöm bort det där nu. Glöm? Ja, vi visste inte att du skulle tjuvkika. Men vem är han? Han heter Hickok. Adam Hickok. Han var baptist. Vad gör han här? Han dog. Folk kliver väl inte bara ner i ens bänkar och dör? Nej, just det. Han dog först. Hur? Ja, men, ursäkta mig. Är det här 20 frågor? Mortimer, farbrorn dog för att han drack vin med gift i. Nöjd? Men hur kom giftet i vinet? Vi lägger det i vin eftersom det märks mindre. I te får det en ganska frän doft. Lite som ättika. Ja, fast sötare. Är det vinäger? Jag skulle nog säga sherry. Eller som sirap kanske. Ni häller gift i vin? Ja, så jag var tvungen att lägga farbrorn i bänken. För pastorn skulle ju komma hit. Så ni visste vad ni hade gjort? Och ni ville inte att pastorn skulle se liket? Nej, men pastorn skulle dricka te. Det hade varit lite ohygieniskt. Så nu när du vet alltihopa så tycker jag bara att du ska ta och glömma av det. Och så tycker jag faktiskt att Martha och jag har rätt till lite privatliv. Och så säg nu inget till Elaine. Nej. Inget. Nej. Hallå? Centralredaktionen. Jack, hör du vem det är som pratar? Just det är jag. Du, när jag åkte därifrån sa jag vart jag skulle åka någonstans. Precis, och det borde väl ta en halvtimme till Brooklyn, eller hur? Vad är din klocka nu? Ja, det är den här också. Då måste jag vara här. Faster Abby, faster Martha, kom hit! Va? Vad ska vi göra? Hur ska vi göra? Med vad, lille gubben? Det ligger ju en död människa där! Ja, Hickok!
gode Gud, jag kan ju inte anmäla er för polisen, men vad ska jag göra? Men först och främst ska du bara ta och lugna ner dig, Mortimer. Det är inte nyttigt att hetsa upp sig så där. Man kan dö. Vi sa ju till dig att du bara skulle glömma bort alltihop. Glömma? Hur ska jag få er att förstå att något måste göras? Ja, men bry dig inte. Den där Hitchcock. Hitchcock! Ja, vad han nu än heter så kan inte låta honom ligga kvar här. Ja, men det tänker vi inte heller. Teddy är i källaren och gräver. Ska ni begrava Hitchcock i källaren? Ja, det gick så bra med de andra. Nej, ni kan inte begrava honom i... De andra. Ja, de andra farbröderna. Men ni säger de andra, menar ni de andra? Fler än en andra? Ja, lilla hjärtat. För se nu, Abby. Det här är väl nummer 11? Nej. Det här är nummer 12. Nej, nu tror jag att du räknar fel. Nej. Det är bara 11. Nej, det här är nummer 12. Martha, så här tänkte jag. När Hicko kom in genom dörren så tänkte jag, nu kan det bli dussinet jämnt. Men du räknar väl inte med den första? Den tycker inte jag man kan räkna med. Det är klart jag räknar med den första. Varför skulle jag inte räkna? Där har vi det, jag räknar med den första, då blir det 12. Ja, nu förstår jag inte hur du menar. Men jag vet att det är 12 där nere. Ja, men då måste du ju räkna med. Jo, vi sa, du anar inte glad jag är att höra din röst. Nej, hur som helst så ligger den första med de andra nere i källaren. Nej, jag är nykter som en nunna. Du måste få tag på George. Han måste recensera den där pjäsen ikväll, för jag kan inte. Vadå? Det är min avdelning, det är jag som bestämmer. Få tag på George! Så ska det låta. Nu ska vi se. Var var vi någonstans? 12. Ja, Abby envisas med att räkna den första. Och visst, då blir det ett dussin. Okej. Okay. Så, vem var den första? Vänta nu. Jag kan titta. Ja. Nu ska du få se. Han heter Midgley. Jag var pingstvän. Jaha. Nu tycker jag inte att vi kan göra anspråk på honom eftersom han bara dog. Du upprepar det, Martha. Ursäkta att man existerar. Vad Martha försöker säga är att Midgley dog inte med hjälp av oss. Han kom in här och ville hyra ett rum. Han var extremt ensam. Ja, alla hans släktingar och vänner var döda. Och han var så övergiven och så olycklig. Vi tyckte så synd om honom. Ja, så när han då var död och efter sin hjärtinfarkt han satt i den där stolen så såg han plötsligt så fridfull ut. Kommer du ihåg det, Martha? Ja. Och det var då vi bestämde oss för att om vi skulle hjälpa andra stackars ensamma farbröder utan vänner och något i livet till samma sinnesfrid så skulle vi göra det. Så han bara satt och dog i den här stolen. Så fruktansvärt för er. Nej. Det var lite som på den gamla goda tiden. Din farfar hade alltid lite kvarlevor som låg skräpa här och var. Och Teddy som höll på att gräva kanalen där nere, han trodde att han Midgley var ett gula febern offer. Ja, då måste man ju begrava omedelbart. Ja, så vi tog ner honom till Panama och la honom i slussen. Och nu förstår du att du behöver inte oroa dig. Vi vet precis vad som måste göras. Vi har våra rutiner. Så det var så allt det här började med att en stackars pingstvän kom in här och dog. Ja, vi insåg ju att sån flax har man bara en gång. Så, kommer du ihåg de där giftburkarna som har stått och dammat på hyllan i farfars laboratorium i alla dessa år? Och du kommer väl ihåg vilken fena fasemata är på att röra ihop nya recept? Tänk så du glufsade i det hennes gurksallad, Mortimer. Så, för 3 liter flädervin tar jag 1 tesked arsenik och sen 1/2 tesked strykning och sen toppar jag med en nypa cyanid. Det kallar jag
sängfösare. Och en av farbröderna, han till och med och ropa ut: och så utomordentligt gott! Nej, Abby, jag tror faktiskt han bara hann till. Oh, så utomordentligt! Ja. Så, nu måste jag börja i köket. Mm. Är du säker på att du inte vill stanna på middag, Mortimer? Ja, jag ska pröva ett nytt recept. Nej, jag tror jag hoppar det idag. Ja. Och snart kommer Elaine hit, så nu glömmer vi av allt det här. Vad ska jag göra? Jag får ringa polisen. Jag kan inte ringa. Vad ska jag göra? Ja, så är det du. Bli inte sur nu, men pappa såg hur sprallig jag var, så jag berättar om oss. Och du, han kommer inte sitta upp och vänta på mig ikväll. Men spring hem du, så ringer jag imorgon bitti. Vi ska ju på teater. Nej, det ska vi inte. Hej, varför inte det nu då? Nej, jag ska bara inte recensera den där pjäsen ikväll, så är det bara så. Sjös! Jag vill veta vad som har hänt, du måste ju berätta. Jag kan inte. Om du och jag ska gifta oss, så gifta är det... Gifta oss? Oh, har du glömt att du friade för en kvart sen? Gjorde jag? Ja, det gjorde jag. Och så vitt jag vet så gäller det fortfarande. Så spring hem du, jag ringer. Du kan inte fria till mig ena sekunden och kasta ut mig den andra. Elaine, jag kastar inte ut dig, men stick. Inte för jag har fått någon sorts förklaring. Nej. Du får vara telefonsällskap. Mortimer! Så, hallå? Hej Jack, kan du vänta en sekund? Hallå? Ja, men jag förstår väl att det är viktigt. Du kan väl vänta en sekund, häng kvar. Elaine, du är så underbar, jag älskar dig. Du är så underbar. Hela hjärtat slår. Men här uppe så pågår det så mycket som måste bearbetas genom hela systemet och komma ut med en... Du måste gå hem, så ringer jag senare. Du, inte den tonen till mig. Vadå? Ska du bli ett sånt här tjafsigt häftplåster när vi gifter oss? Om vi gifter oss. Nej, Elaine. Nej. Förlåt. Förlåt. Hallå, Jack. Hallå, Jack! Det är på dörren, inte telefonen. Va? Stippa. Vad jag förstår har ni ett rum till uthyrning. Ja, det stämmer bra det. Så varsågod och stig in. Är ni frun i huset? Ja, jag är fröken Brewster och det här är min syster. En till fröken Brewster. Gibbs. Så varför kommer ni inte in och slår er ner? Hallå, kan jag få prata med Jack, centralredaktionen? Jack, centralredaktionen! Nej, förlåt, fel nummer. Kan man få se rummet? Men varför slår ni inte ner så vi kan få lära känna varandra lite först? Det är väl ingen idé om jag inte gillar rummet. Är ett hem Brooklyn? Har inget hem. Bor på hotell. Hatar det. Hallå, centralredaktionen. Kommer er familj från Brooklyn? Har ingen familj. Och alldeles ensam här i världen. Japp. Och Martha, jag tror att han har kommit alldeles rätt. Hallå Jack, vi blev avbrutna. Jag kan inte recensera den där pjäsen ikväll, så är det bara, det går inte. Vilken kyrka går ni i? Jag är presbyterian. Jag är George på Bermudas. Eller var? Du får fixa någon, vilka fler finns på redaktionen? Är det alltid så här stökigt? Nej, gaphalsen bor inte här. Någon måste ju vara där. Jag väntar.
Skulle du vilja se rummet? Det är på ovanvåningen. Men först vill vi att ni ska smaka på ett glas vin. Jag dricker inte. Men vi gör det själva. Det är flädervin. Flädervin? Jag vet! Han som brukar korreläsa mina texter. Fläder har inte jag smakat sedan jag var liten. Tack. Han borde kunna gissa sig till vad jag skulle skriva. Joe heter han. Har ni egna fläderbuskar? Nej, men kyrkogården kryllar av dem. De klättrar så fint på gravstenarna. Nej, Jack, jag har inte druckit, men jag tänker börja nu. Hej. Ingår mat också? Ja, kan hända. Vi får se. Först vill vi höra vad ni tycker om vinet. Inte dig. Ah, doftar gott. Nej! Nej! Ut! Bort! Ut! Svin! Svin! Glädjedödare. Ni får inte göra så där. Jag vet inte hur jag ska berätta det här för er, men det är inte bara olagligt, det är fel. Folk skulle inte förstå. Han skulle inte förstå. Vi skulle aldrig ha berättat det för Mortimer. Han hänger upp sig på detaljer. Men vad jag menar det är att det här, det är fel, Hobby. När blev det omodernt med kanasta? Mortimer, vi bryr oss inte om när du gör saker som du tycker om att göra. Jag förstår inte varför inte Martha och jag kan få ha vårt liv i fred. Oj, oj, oj. Hej. Hej, Jack, du. Okej, men då ser jag första akten. Och så sågar jag den jäms med fotknölarna. Det är bra. Jag sticker nu. Hej, hej. Nu. Kära faster Abby Morten, jag måste till teatern, det hjälps inte. Men innan jag går kan ni lova mig en sak. Vi måste veta vad det är först. Ja. Ni vet ju att jag älskar er väldigt mycket och jag vet ni älskar mig. Mm. Jag skulle göra allt här i världen för er. Skulle ni kunna tänka er att göra mig en liten tjänst? Du gör oss en otjänst, Morten, och sen vill han att vi ska göra honom en tjänst. Ja. Abby. Nåväl, vad är det vi ska göra? Ingenting. Nej, jag menar, gör absolut ingenting. Släpp inte in någon genom dörren och låt Hitchcock ligga där han ligger. Varför dig? Ja, därför att jag behöver tid att tänka. Mm-hmm. Och jag har en del att tänka över. Ni vet ju att jag vill ju inte att något ont ska hända er. Varför ont skulle kunna hända oss och mata? Men hur som helst skulle ni kunna göra mig den lilla tjänsten? Ja, vi hade ju tänkt att ha en liten gudstjänst före middagen. En gudstjänst. Självklart, du tror inte vi skulle begrava herr Hickok utan en riktig jordfästning. Han var faktiskt baptist. Mm. Men kan inte det vänta tills jag kommer tillbaka? Ja, men då kan ju Mortimer vara tillsammans med oss under begravningen. Oh, ja. Precis, jag har längtat efter en saftig baptistmässa så länge jag kan minnas. Åh, du kommer älska salmerna. Kommer du ihåg, Martha, när gossen var liten så sagolikt vackert han sjöng? Nej. Och kom ihåg nu att inte släppa in någon medan jag är borta genom dörren. Lova det. Åh, vad tråkigt allting blev nu. Absolut. Martha, det kan vi ju göra nu. Lova det. Nej, eftersom Mortimer samarbetar med oss. Om jag skriver recensionen på vägen till teatern, då spar jag tid. Mortimer var inte riktigt sig själv idag. Nyförlovad, Martha. Du vet hur det är. När män ska gifta sig så blir de lite så där stirriga på något sätt. Så ser du det, ja. Det har jag hört. Oh, vänta. Jag tar det. Ja. Martha, vi skulle ju inte svara. Men vi kan väl få se vad vi inte fick se. Martha! Ja. Det är två män jag aldrig sett förut. Är det säkert? Ja. Och där står en bild som de måste ha kommit med. Jag måste också få titta. Ja. Känner du igen dem? Nej. Vi får låtsas att vi inte är hemma. Som vi gör med Jehovas vittnen. Ja.
Kom in, doktorn. Det här är mitt barndomshem. Tänk när jag var liten, då kunde jag inte vänta tills jag blev stor nog och kunna rymma härifrån. Nu är jag glad vi kan rymma hit. Perfekt gömställe, Johnny. Familjen måste bo kvar. Det vilar något omisskännligt Brewster över Brewstrand. Nej, men titta! Välkomstdrinkar! Och det är alltid ett tecken på ett bra hotell. Vem är ni? Vad gör ni här? Nej, men faster Abby och faster Martha. Det är Jonathan. Ge er iväg. Er brorson, Jonathan. Inte ens snarlik. Där är dörren. Men jag är Jonathan och det här är Dr. Einstein. Han är inte heller Dr. Einstein. Inte Albert Einstein, Hermann Einstein. Vem är ni? Vad gör ni? Du är inte vår brorson. Nej, men den där ringen jag ser, du fortfarande bär den, ja. Den som farmor Brewster köpte i England. Och du, fasta Martha, har fortfarande högkrage. För att dölja ärret där farfars syra frätter sönder huden. Hans röst låter som Jonathans. Har du råkat ut för en olycka? Eller har du rakat dig med en såg? Nej, det här är Dr. Einstein ansvarig för. Han gör om folks ansikten. Mm-hmm. Men har vi inte sett det där ansiktet förut? Martha, kommer du inte ihåg? Vi skulle ju gå på bio. Så läste vi fel på affischen. Och så stod det någonting om någon som skulle ta hand om sin släkting. Åh, oh, Frankensteins moster! Nej! Nej! Ta det lugnt, Johnny! Ta det lugnt! Oh, inte! Alltså, de senaste åren har gett Johnny tre nya ansikten. Och jag kan ge honom en ny på en gång. Det är i alla fall underbart att vara tillbaka i Brooklyn igen. Ja. Och ni har ju inte åldrats ett dugg. Precis som jag minns er. Söta, rara, gästvänliga. Och lille Teddy, hamnade han inom politiken? Min lillebror siktade på att bli president. Teddy mår bra. Och Mortimer med. Mortimer, ja, honom har jag sett i tidningen. Den där lilla bilden bredvid hans enfaldiga spalt. Han lyckades tydligen bygga sig en karriär på sin elaka natur. Vi är väldigt förtjusta i Mortimer. Mm. Nu får du gå. Ja, Jonathan, det var väl roligt att få se dig igen. Men man ska sluta när det är som skojigast. Så bilen kallnar. Gud välsigne dig, faste Martha, men det är så härligt att vara hemma igen. Ja, ursäktar du oss någon minut, Jonathan? Om du inte har bråttom iväg, förstås. Och måste gå, menar jag. Mm. Genom dörren. Där. Den som leder ut, alltså. Om man nu är på det humöret. Det är inte alla som är det. Oh, nej, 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 nej. Det är lite olika det där, tack. Och nu då? Vi måste jag tänka snabbt på Lisa bilder på det här ansiktet. Ja, jag måste operera om det på en gång. Men var ska vi göra det? Och var ska vi avspänna allt så? Skit i honom. Skit i honom? Vi kan inte ha en död kropp i baksätet. Du skulle inte ha dödat honom, Johnny. Han sa att jag liknar ett monster. Och det är ditt fel, du gjorde mig så här. Vi hittar något ställe jag kan fixa till dig. Mm, ikväll. Ja, och kanske ett adligt ansikte den här gången. Ja. Vad sägs om greve Dracula? Skämta bara. Jonathan, vi är väldigt glada för att du hittade hit och för att du gjorde besväret att komma och hälsa på oss. Men jag vill bara påminna dig om att du var aldrig lycklig i det här huset, Jonathan. Och vi var aldrig lyckliga med dig i det. Så tack för idag. Min stora besvikelse blir och Dr. Einsteins vägnar. Jag lovade nämligen honom att hur bråttom vi än hade genom Brooklyn så skulle han få tillfälle att avnjuta en av faste Marthas berömda hemlagade middagar. Oh, vi har inte så det räcker. Men det är en stor slottsteg, Abby. Oh, slottsteg? Det minsta vi kan göra det är väl att bjuda dem. Tack, faste Martha, vi stannar gärna på middag. Mm. Nu blev det en fest, det var väl roligt för vissa. Jaha, om ni vill duscha av er innan
middagen så finns det avspolningsmöjligheter uppe i farfars laboratorium. Står det kvar? Ja, precis som när han lämnade det. Men nu måste jag hjälpa Martha. För vi har väl alla lite bråttom. Farfars laboratorium. Precis som det var. Det är ju en perfekt operationssal. Och när du är klar med mig så skulle vi kunna bli miljonärer här. Plastikkirurgi, det är framtiden. Vi skulle kunna kalla det något larvigt fint som låter seriöst. Akademikliniken. Åh, det vore en dröm. Det är så rofyllt. Flyglarm. 1, 2, 1, 2. Ursäkta att vi tränger oss på. Mitt i en ram, ja så det kan gå. Ni tänker oj, det här kan bli skoj. En tavla är gjord just för det vi ser. Att våran charm den når ända ut. Den skäl är fokus för en minut. För allt vi vill är att tiden den går. Här upp på scen, ja ni förstår. Den går. Ja den går, tiden går som den rinner iväg. De äter middag just nu. Vad visar uret? Jo sju. Visst är vi väl snygga och sjunger rappt. Allt för att vår tid här ska ticka rätt snabbt. Tiden går, ja den går som den rinner iväg. Snart är vi på gång igen. Vad skönt att ni är kvar på er plats. Men nu tror vi att middagen är klar så ta sats. Ja den gick, tiden gick som den ticka iväg är till slut. Nu går vi ut. Ja, Jonathan, jag är säker på att du har haft ett mycket spännande liv. Men oj, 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 vad klockan går fort när man börjar tänka på refrängen. Kära fastrar, jag är så proppmätt efter den där fantastiska middagen. Så jag orkar inte röra en fena. Oh, wunderbar. Jag hittade den. Mitt livs historia. Min självbiografi. Här är bilden som jag har pratat om, general. Titta. Där är ni och där är jag. Åh, vad man kan förändras med tiden. Ja, fast den där bilden är ju inte tagen än. Nej, vi gräver ju slussar fortfarande. Och nu, general, ska vi bege oss till Panama och inspektera den nya slussen. Nej, Teddy, inte Panama. Någon annan gång. Panama ligger väldigt långt bort. Skitprat! Vi är bara nere i källaren. Källaren. Ja, vi låter honom gräva Panama-kanalen i källaren. Gå upp och lägg dig. Ursäkta om jag får be. Vem är ni? Greta Garbo. Nej, hon har en annan frisyr. Det där är din bror Jonathan. Han har opererat om sitt ansikte. Försöker han vara någon han inte är? Ja. Det är ju tokigt. Ja. Ja, Teddy, det är så tokigt. Nu tycker jag att du ska gå och lägga dig. Nej. Jo, för Jonathan och hans vän ska också lägga sig. De ska åka till sitt hotell alldeles strax. General, Teddy. Gå ner och inspektera kanalen. Okej, herr president. Mot Panama. Utmärkt, utmärkt. Följ mig, general. Ja. Vänta. En liten korrigering bara. Vi har inget hotell. Vi kom direkt hit. Det finns ett pittoreskt litet motell. Bara 3 kvarter härifrån som vi skulle kunna... Det här är mitt hem! Här som ni kanske kommer ihåg att vi pratade om. Så kunde jag vara lite besvärlig som barn. Och det vore inte särskilt trevligt för någon av oss om jag tvingades bli besvärlig. Vi kanske ska låta dem stanna här i natt. Johnny! Fattar du vad jag hittade i källaren? Panama! Panama? Ja, Panama-kanalen blir perfekt för Spinalzo. Den är 2 meter lång och en dryg meter bred. Ja, det ligger onekligen något komiskt i att mina fastrar skulle trippa omkring här uppe med ett lik under golvet. Men vi kan inte ta in honom genom dörren. Tänk på grannarna. Ja, vi kör upp bilen.
mellan huset och kyrkogården. Ja. Och när de har gått till sängs så tar vi en spenazzo genom fönstret. Till sängs. Mm. Tänk, vi har en säng ikväll. Den där tar du det lugnt med. Du ska operera imorgon och den här gången är det bäst för dig att du är nykter. Ja, lugn. Jag ska inte byta kön på dig. Fast, om vi ska dela rum kanske vore lite småpraktiskt. Skämta bara. Ni går och lägger er. Vi kör upp bilen bakom huset. Ja. Åh, Abby, vad ska vi göra? Det säger jag. Inte mer än en natt, Martha. Nej, nej. Gode tid, vad ska grannarna säga? Här kommer folk in med ett nyllo och kan gå ut med ett annat. Ja. Och vad gör vi med Hickok? Åh, vad han har varit tapper. Åh, det kan ju inte vara bekvämt att ligga där i samma ställning så länge. Jag måste be att Teddy ta ner honom till Panama. Jag tänker inte bjuda in Jonathan till jordfästningen. Över min döda kropp. Nej, tvivale säger jag. Vi gör så när de har gått och lagt sig. Så sköter vi det själva i lugn och ro. Ja. Generalen, han var mycket belåten. Sa att kanalen är precis rätt storlek. Mm. Teddy, gula febern har skördat ännu ett offer. Kära någon, ja, det blir ett hårt slag för generalen. Ja, då är det bäst att vi inte säger något till honom. Oh, en statshemlighet. Ja, Teddy, en strikt statshemlighet. Vi gör så här att du går ner till Panama, så går vi upp för trappan. Och sen när vi har gått upp så går du upp för Panama igen. Och sen tar du den febersjuka farbrorn och tar ner honom till Panama. Sen kommer vi ner för begravningsceremonin. Ja, ni kan meddela att presidenten, han kommer säga några välvalda ord. Vad är den stackars kraken förresten? I bänken. Verkar som det sprider sig. Vi har aldrig haft gula febern i bänken förr. Oh, Abby. Ja. Abby, jag kom på att jag inte ens fått glutta på herr Hickok. Nej, men Martha, du har ju inte fått glutta. Nej, det har jag inte. Martha, jag kan säga att han är väldigt snygg för att vara baptist. Ja, ja, vi tar in bagaget den här vägen. Rummet är färdigt, det är på övervåningen. Det är bara att du går upp med en gång. Jag är väldigt ledsen att vi har hållit er vakna så länge, men nu är vi klara med vårt. Så nu är det bara för er att gå och lägga sig. Ja. Vi går inte och lägger oss så här sent. Nej. Det borde ni göra. Ja. Godnatt. Godnatt. Instrumenten tar vi upp till laboratoriet imorgon bitti. Ja. Ja, godnatt då allesammans. Godnatt då, och Abby, skynda dig. Det kanske inte går. Ja, godnatt. Sov gott. Det är okej. Bra. Jag öppnar fönstret. Ja. Du går runt och petar in spenazzo den vägen. Ja, nej. Han är för tung för mig. Du får lyfta in honom så tar jag emot. Veka! Fyllo! Veka, fyllo. Det kan du vara själv. Ja. Doktorn! Doktorn! Johnny! Johnny! Jag ramlar lite! Pajas! Fort!
Sven Arto! Ja! Bänken! Ta den ner! Så. Armen! Nej, scheisse! Så. Johnny! Han ska förlåta på hit i skolan! Mortimer! Mortimer! Abby! Martha! Hallå! Ah! Vem är du? Vem är du? Jag vet inte. Jag menar, Elaine Harper, jag bor i huset bredvid. Då borde du väl vara i huset bredvid. Istället för i huset bredvid, huset bredvid. Jag kom över för att hälsa på Abby och Martha. Jag tyckte jag såg någon som strök utanför huset. Och, ja, det var väl ni som... Det var gåtan löst. Ja, vad såg du mer? Inget mer. Du ljuger. Hon är farlig, borde inte få gå lös. Ja, aj, nej, doktor! Doktor! Det blir en privat begravning. Teddy! Teddy! Aj, säg till dem vem jag är. Aj. Det där är min syster, heliga Birgitta. Anfall! Nej! Doktor! Teddy, nej! Doktor, det där styr jag! Tätt till! Jag tyser på dig! Och så källan! Ner källan! Hot! Tätt till! Vad är det som händer? Har ni fest, eller? Vad är det frågan om? Vad håller ni på med? Vi tog en inbrottstjuv. Gå in och lägg er igen. Vi ringer polisen. Ja. Nej, det har vi redan gjort. Vi ordnar det här. Har ni inga sömnpiller ni kan knapra på? Och Mortimer, vad har du varit? Jag har varit på teatern. En skräckupplevelse. Herregud, jag är kvar där än. Jag vet att jag inte har tagit droger och det är inte en mardröm. Frågan är, vad är det då? Jag har kommit hem, Mortimer. Vem sa du att det var, sa du? Det där är din bror Jonathan. Han har opererat om sitt ansikte. Det är Dr. Einsteins verk. Är du säker på att det inte var Picasso? Ta det lugnt, ta det lugnt. Kommer du ihåg vad jag gjorde med dig när vi var små? När jag band fast dig i sänggaveln. Nålarna under naglarna. Jonathan. Herregud, det är Jonathan. Ja, jag kommer ihåg. Jag kommer ihåg dig som det mest avskyvärda, ondskefulla, giftiga skadedjur som världen någonsin skådat. Ska ni inte börja bråka det första ni gör? Nej, här ska inte bli något bråk. Jonathan, du är inte välkommen här. Du ska ut! Jag och Dr. Einstein har blivit inbjudna att stanna. Inte i det här huset! Bara i natt. Jaså, jaha. Men imorgon bitti så åker de ut. Var sover de? Uppe i Jonathans gamla rum. Det är mitt gamla rum, där sover jag. Jag stannar också här i natt. Jaha, det är rena släktträffen. Johnny, vi kan sova här nere. Jag kan ta den här gungstolen och du kan sova på bänken, ja. Bänken. Nu ska vi inte alls hänga upp oss på detaljer. Bänken, den duger väldigt bra åt mig. Där sover jag. Johnny, hur gör vi med Spinalzo? Vadå, vem är det? Spinalzo? Ja, det är bara en gammal polare som Johnny letar efter. Jaha, ta inte hit honom också bara. Johnny, jag har en idé. Kom, kom. Mortimer! Mm. Oh, jag blev nästan mördad. Du blev näst... Abby! Oh. Martha! Det var inte vi. Det var Jonathan. Han är galen, Mortimer. Jag är livrädd för honom. Jag gör smörgåsar. Ja, vi ska ju fira er förlovning. En liten romantisk vickning. Ja, jag öppnar en flaska vin. Ja, det blir bra. Ja. Nej, inte vin, faster Martha. Mortimer, varför är det här plötsligt huset som Gud glömde? Vad har jag nu glömt? Ja, jag måste veta.
Älskar du mig? Ja. Jag älskar dig, Elaine. Jag älskar dig faktiskt så mycket att jag inte kan gifta mig med dig. Är du knäpp? Nej, men det är bara en tidsfråga. Sinnessjukdom går i släkten, eller går och går, galopperar. Sluta larva dig. Nej, vi har en särskild brostergen som kan explodera i vansinne när som helst. Du känner inte min familj. Men är bara för Teddy är lite... Gå längre tillbaka än Teddy. Ta bara farfar. Han brukade pröva sina mirakelkurer på döda för att vara säker på att inte ta livet av dem. Så knäpp kan han ju inte ha varit. Han blev ju stenrik. Mm. Och så Jonathan, du sa ju själv att han är galen, att han försökte mörda dig. Och så Teddy på det. Helt normal, eller hur? Nej, ingen broster i världen borde få gifta sig. Vi skulle ha en särskild paragraf i äktenskapsbalken. Titta på dina fastrar! Ja. Ja, de har väl samma gener. Mm. Och några mer normala och vettiga får man leta efter. Även de har sina egenheter. Ja, underbara egenheter som vänlighet, generositet, empati. En till! En till? Jaha, okej, okay, ja. Till exempel omtänksamhet. Vet du inte vad dina fastrar uträttar? Jo. Och därför måste du gå hem. Det dök upp en grej precis. Tror du att du kan slingra dig ur det här genom att spela galen? Ha? Så är du inte riktigt klok. Du kanske inte tänker gifta dig med mig, men jag tänker gifta mig med dig. Jag älskar dig, din fubik. Om du älskar mig, Elaine, så stick härifrån fort som fan! Du kan åtminstone följa mig hem, jag är rädd. Rädd? Mm-hmm. För en liten nattlig promenad över kyrkogården. Ja, en god nattkyss då. Ja, ja. Ja. Frystorkade murvel. Faster Abby, faster Martha, kom hit! Ett ögonblick! Nej, nu! Ja. Mortimer. Oh. Vad är det? Var är Elaine? Jag trodde vi kom överens om att ni inte skulle släppa in någon här medan jag var vi borta. Vi har inte släppt in någon här medan du var borta. Det var Jonathan. Jag pratar inte om Jonathan och jag pratar inte om Einstein. Vem är soffliggaren? Hickok! Det sa vi ju. Det här är inte Hickok. Vem kan det vara? Jag går ner i Panama och tittar. Ni ska försöka inbilla mig nu att ni aldrig förr har sett den där tomten. Maken till fräckhet! Har det gått så långt nu så att vem som helst kan gå in i dörren och bara gå ut och in och lägga sig? Försök inte. Det där är en till i er gubbinsamling. Erkänn! Det där är en snylt gäst. Och om han tror att han ska få bli begravd i vår källare så tror han fel. Det är som han har lust tror jag genom en liten örfil bestämt. Du har ju erkänt att du låg Hickok i soffan. Det var Hickok det ja, inte den här parasiten. Men var är då Hickok? Han är i Panama. Har ni begravt honom? Nej, inte än. Han ligger där nere och väntar på ceremoni. Vi hann ju aldrig Jonathan rusa in här. Det blev ju sån cirkus av allt. I och för sig har vi alltid velat hålla en dubbelbegravning. Mm. Martha, jag kommer inte att begrava Hickok med en främling. En främling? Mm.
Hör du inte hur dumt det låter? Det ligger redan 12 nergrävda farbröder i källaren och ni har erkänt att ni har förgiftat dem. Ja, så varför skulle jag ljuga om den där? Mm. Får jag säga? Martha? Jag kommer. Mortimer, jag vill prata med dig. Jaha. Ja, det får gå fort det. För jag har bestämt mig för att du och din personliga veterinär ska ut härifrån så snabbt som möjligt. Ja, det gläder mig att du också har kommit till insikten om att vi två inte kan vistas under samma tak. Men jag är lite rädd för att du har dragit fel slutsats. Du går! Nu börjar jag tröttna på den här föreställningen. Du har haft ditt lilla turnéstopp i Brooklyn. Dags att dra vidare och plåga en annan publik. Lilla Mortimer, jag är ingen pjäs som du lägger ner med några syrliga kommentarer. Jag stannar, du går och jag menar... Och Martha, det är klart att du ska få komma och titta ja. Vad som är i bänken. Ja, ja. Du fick ju aldrig se. Nej, jag fick ju inte det. Ja, Jonathan. Ska du inte visa våra fastrar vad som ligger där och skräpar? Jag är skyldig er en ursäkt. Du är min bror, du är en broster. Jag ska ge dig en chans att försvinna härifrån och ta bevismaterialet med dig. Mer kan du inte begära. Okej, okay. Då ringer jag polisen. Det skulle jag inte göra om jag var du. Tänk på vad som hände, Spinalzo. Spinalzo? Tänk, jag visste att det var en utlänning. God kväll. Ja, förlåt att jag står så här sent. Åkon, Stapel och Hara, vad kan vi stå till tjänst med? Ja, nej, jag gick bara förbi här utanför och såg att ljuset var tänt. Så jag undrar om det hade hänt någonting. Men nu ser jag att ni har besök, så jag ska inte störa. Nej. Stig på. Kom in bara. Kom in bara, Ohara. Vi har lite nattsudd. Det här är vår brorson Mortimer. Och här har vi en brorson till. Det är Jonathan. Mm. Han har opererat om sitt ansikte. Ja, men har inte vi setts förut? Det har ni säkert. Titta nu. Ja, man kanske vill dra vidare nu, men allt är väl redan packat och klart. Ja, nej, då ska väl jag bege mig tillbaka till station. Kaffe! Va? Förlåt? Ja, det är klart att du har ska ha vad jag va? Kaffe mitt i natten. Ja, jo, det är precis vad en patrullerande snut behöver för att orka hålla sig vaken så här i Brooklyn. Tack, det är så gott som klart. Nej, jag hjälper till. Åh, oh, så bra. Ja, men nu känner jag igen er också. Ja, ni är Mortimer Brewster. Ja, just det. Recensenten. Ja. Ja, vi är faktiskt i samma bransch. Ja, så? Ja, jag är egentligen dramatiker. Ja, så varför står vi så här så? Ja, jag är egentligen dramatiker. Det här poliseriet är bara tillfälligt. Jag sa, hur länge har det varit tillfälligt? I 12 år. Ja, jag samlar material till en pjäs. Ha, den blir lång. Ja, det vet du. Innehållsrik. Jag får så mycket uppslag i jobbet. Mm-hmm. Ni har ingen aning om vad som för sig går här i Brooklyn. Inte den blekaste. Ja, så ni är på gång nu. Ja, det börjar bli lite brådis. Det är så gott som klart. Oh, ska ni ge er iväg? Då får vi säga, den här är inte våra. Ja. Jonathan, se nu till att få med er allting. Ja, vi drar nu. Nej! Inte förrän ni fått med er allt. Det är väl ingen som är allergisk mot grahamsbröd, va? Kan innehålla spår av nötter? Nej. Kaffet det serveras i köket. Ja, köket. Alltså, adjö. Så bara buff där in. Ja. Mm. Ah, jag är så glad att du kom hit, Jonathan. Så jag fick en chans att slänga ut dig härifrån. Och vi börjar med din pojkvän, Spinalzo. Ja, vi kan ju prata här inne. Jag kommer snart. Se nu till att försvinna härifrån, alla tre. Det här mellan mig och min brorsa måste få ett slut en gång för alla. Har vi inte nog med problem? Han gav oss en chans att komma undan, räcker inte det? Vi ska inte dra, vi ska ta hand om Mortimer. Beslut i kök och spela alltså i soffan. Ja, men det är allt han har på oss. Vi
kör ner och dumpar Spinalzo i East River. Och sen åker vi tillbaka hit. Vad gör vi av väskorna? Källan! Ja! Jonathan! Jonathan! Vi stannar! Okej. Du bad om det. Då blir jag av med både er och den skrivande polisen på samma gång. Och herra! Kan ni komma in här ett slag? Om du visar då herra vad som ligger i bänken så visar vi vad som finns i källan. Ja. Källan. Ja, det ligger en gammal farbror där som verkar väldigt död. Vad gjorde ni i källaren? Vad gör han i källaren? Jaha, tack ska ni ha och det var jättegott. Nå, vad är du skulle berätta för oss här? Ja, era fastrar vill också höra intrigen. Intrigen, så de kan ju också vara med. Nu ska vi skriva teaterhistoria, Mr. Nej, Bruce. Nej, vi måste ses på tumman hand, bara ni och jag, eftersom teaterspionage är så utbrett nu för tiden. Var ska vi ses? Jaha, ja, jag förstår. Vad sägs om Kellys bakficka? Åh, det blir bra. Ja. Kellys bakficka tar vi. Så. Jag väntar där. Nu har jag bara en liten sak jag ska ordna med vår bror Teddy. Och sen är jag tillbaka här om några få minuter. Och då ska ni vara borta härifrån alla tre. Förresten, ni väntar på mig. Ja, vi väntar. Det här har jag väntat på i många år. Såg han skyldig ut eller såg han skyldig ut? Ah, bär upp bagaget på rummet. Martha, nu har de äntligen gått. Nej, bara Mortimer och han är strax tillbaka. Åh nej, hörde fel. Nu blir det tokigt här. Det är helt fel. Fixa lite käk så ska vi gräva ner Spinalzo i källaren. Nej, inte i vår källare. Det är ert lik. Mortimers polare väntar på honom där nere. Han och Spinalzo kommer att komma bra överens. Ja. De är lite stela, båda två. De måste mena Hickok. Hickok? Känner ni till vad som finns där nere? Det är självklart. Och det är inte någon av Mortimers vänner, det är en av våra farbröder. Ja, farbröder? Ja, och vi har inga främmande farbröder begravda i vår källare. Men Hickok? Hickok är ingen främling. Är Spinalzo får lägga sig någon annanstans? Mm. Källan är full. Ja. Full? Full. Åh, det är som ändå vore det. Full med vad? I nuläget är det 12 gravar. 12 gravar? Ja, och den lilla plats som finns kvar, den kommer Martha och jag behöva använda framöver. Så du menar att du och faste Martha har mördat 12? Verkligen inte. Detta är välgörenhet. Ren barmhärtighet. Så er Spinalzo kan ta sin sista siesta någon annanstans. Har ni gjort det här i huset och grävt ner dem i källaren? Vi har blivit jagade över hela världen. Men de stannar här i Brooklyn och klarar det lika bra. Va? Ja, du har 12 och de har 12. Jag har 13. Nej, 12. Ja, du kan inte räkna det första. Han dog i lunginflammation. Han har inte fått lunginflammation om jag inte hade skjutit honom. Det hjälps inte. Du har 12 och de har 12. Det är dött lopp mellan dig och tanterna. De är precis lika bra som du. Ja, så. Men det går väl lätt att ändra på. Det behövs en till bara. En enda till. Här är jag. Oj, oj, oj. En som mördade ploj. Det här blir skoj att se hur damerna ror i land. Vilket liv kommer fet gilla av. En helt ny grav och nya krav. Vi får se kära ni. En morbid komedi. Håll nu ut. Ska nog lösas till slut. Så ta det lugnt. Lever får se vad som nu ska ske. Källan fylld utav lik med arsenik. Så sjukt
och hemskt. Fast kul, men knäppt, rysligt sjuk och morbid komedi. Kommer de klara soppan utan något spill? Har de städat bort bevisen, bränt bort allt i spisen? Komedi. Ska det sluta i kaos? Vi får nog ta en paus. Men någon loppig luffare, fy fanken. Var det Teddy? Mortimer, var har du varit? Jag har varit hos Dr. Gilchrist. Han har skrivit på Teddys överlåtelse. Vet du vad Jonathan gör? Han håller på att para Hickok med Spinalso. Ja, så det gör han. Ja. Men låt honom göra det då. Är Teddy på sitt rum? Teddy är inte till någon nytta. Bara Teddy har skrivit på det här så kan jag ta i tur med Jonathan sen. Men vad har det med det här att göra? Ja, eftersom ni var tvungna att skrävla om era 12 jordgubbar för Jonathan så måste jag försöka ge Teddy skulden för att kunna skydda er, fattar ni? Nej. Vi betalar skatt för att polisen ska skydda oss. Mm. Jag kommer snart. Vi går till polisen, Martha. Ja, det gör vi. Nej, söta rara, ni kan inte gå till polisen. Ja, varför inte det då? Ja, kanske därför att om ni berättar om Spinalso så hittar de Hickok också. Och förmodligen de andra 12 i er herrkollektion. Jag tror, vi känner polisen för det första mycket bättre än vad du gör. Och jag tror inte att de skulle ha något intresse av att snoka i våra nedre regioner.
I alla fall inte om vi bad dem låta bli. Om de hittar 12 nedgrävda farbröder så rapporterar de det, jag lovar. Jag tror inte de skulle bry sig. Det blev bara lite färre gubbar att hjälpa över gatan. Och... Men det skulle sprida sig så småningom. Det skulle läcka ut och då tror jag inte att en domare skulle vara lika överseende. Jo, domare Kullman. Ja, som vi känner alldeles utomordentligt bra. Och som vi har bjudit på te, Martha. Ja, det måste vi påminna honom om. Hans fru dog för några år sedan. Och han är väldigt, väldigt ensam. Ja. Kom, Martha. Ni får inte gå någonstans. Och ni får inte bjuda domare Kullman på någonting. Du måste få ut Jonathan härifrån. Och Spinalsa också. Ja, men de kommer att vara borta imorgon bitti senast. Om jag bara får underskrifterna färdiga. Jag lovar. Så, gå nu och lägg er. Och för Guds skull, ta av er de där kläderna. Ni ser ut som grekiska gråterskor. Jaha, Jonathan, tack så mycket. Det var det slutgrävt för din del. Mortimer var här nyss och han sa att allihopa kommer vara härifrån imorgon bitti. Tack så mycket. Ja, men så bra då. Då kan väl ni egentligen gå och lägga er då. Gode tid. Inte sedan jag var ung och så många karar ville ta mig i säng samma natt. Inte ens när du var ung, kära du. Natti, natti! Nähe, adjö! Ja, ni kanske borde säga adjö till Mortimer istället. Tillplattat och klart. Slätt som en barnrumpa, inte ett spår av något. Natt, ska vi ta hand om Mortimer? Ja, men snälla. Nej, just det. Finns inget snällt i det ansiktet. Nästa gång tror jag att jag gör Jesus. Koncentrera dig på vad vi ska göra med Mortimer istället. Ett sånt här högtidligt tillfälle, det kräver någonting festligt, någonting, kanske Melbourne-metoden. Nej, inte Melbourne. Det tar minst 2 timmar. Ja. Huvudsaken är väl att han dör. Jag hämtar instrumenten. Nej, presidenten, snälla, låt bli. Men snälla, jag kan ju inte underteckna en kungörelse utan att konsultera kabinettet. Ja, fast just den här kungörelsen, den behöver hållas hemlig. En kungörelse i smyg. Vilken befängd idé. Men jag älskar den. Du ska gå nu, va? Dr. Eisenstein. Eftersom ni verkar vara en, ja, nu ska vi inte överdriva, men hyfsat dräglig person, så ska jag ge er ett gott råd. Stick härifrån. Så långt härifrån som möjligt. Problem. Stick härifrån ni. Kom inte och säg att jag inte varnade er. Jag varnar er. Johnny är på dåligt humör. Och då pratar vi inte dåligt humör, utan dåligt humör. Och då gör han vidriga saker. Jonathan är mitt minsta bekymmer just nu. Men herregud. Lär ni ingenting av alla pjäser ni ser? Tror ni att folk i pjäser agerar intelligent? Jag önskar ni hade fått pina er igenom några av de pjäser jag tvingats genomlida genom åren. Som den pjäsen jag såg ikväll på teatern. Där var det en man som skulle föreställa smart. Okej. Okay. Han vet att han är i ett hus med mördare. Han har till och med blivit varnad och uppmanad att gå därifrån. Men gör han det? Nej. Han stannar. Och då frågar jag er, är det vad en intelligent människa skulle göra? Tror du inte att forskallen sätter sig ner? Vilken idiot, bara sitta där och vänta på att bli fastbunden med telefonsladden. Men såg han ingenting? Nej, åsnan satt naturligtvis med ryggen mot mördaren. Så där onaturligt utåtriktat som möbler bara står på en teaterscen. Och sånt där måste ju publiken plåga sig igenom kväll efter kväll. Så där sitter han, ärthjärnan som ska föreställa smart. Och så bara väntar han på att bli fastbunden med munkavlen. Ja, du har rätt i att han inte var särskilt smart. Var han teaterkritiker så det... Jag hoppas att du inte har någonting emot att vi har kommit till slutet av pjäsen. Så. Så. Doktorn, inled operation! Mortimer! Ja, men först måste vi ha en drink!
Lilla Mortimer, det är väl en 20 år sedan jag lämnade dig. Och jag måste säga att det har inte gått en dag utan att jag har haft dig i tankarna. Doktorn, låt oss skåla för min snart döde bror. I say. Jag ska ta hand om den knäppskallen. Nej. Han blir nästa man till rakt. Inte Teddy! Det går dösen, inte Teddy. Vi måste snabba oss. Ja, det snabba sättet, John. Jag är ledsen, men nöden har ingen stil. Alltså, ursäkta mig. Men presidenten måste sluta blåsa i den där. Naturligtvis, vi ska ta ifrån honom flöjten. Ja, vi har lovat grannarna att han inte ska hålla på det viset. Nej, det ska inte upprepas. Godnatt. Ja, nej, det är bäst att säga till honom själv. Jag har varit inne flera gånger, men det händer inte. App, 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 app. Hallå där, svikare. Ni kom aldrig till Kellys. Jag satt där och väntade på er i över en timme. Ni sa... Stör jag i någon intim lek här eller? Alltså han höll på att förklara föreställningen jag såg ikväll. Och det här är vad som hände mannen i pjäsen. Ja, var det så här i pjäsen? Ja. Ja, men herregud, det är ju stulet från andra akten i min pjäs. I min andra. Tack. Ja. Så här är det. Nu tar vi det här från början. Handlingen utspelar sig alltså i min mammas loge. Hon sitter och... Ja. Förlåt. Ni måste ja, men, nej, förresten. Nu måste ni höra hela storyn. Så här är det. Hon sitter alltså där och sminkar sig vid sin loge. Ja, du kommer plötsligt in en stor man. Så här, med tjock mustasch. Och så säger han till henne så här. Miss Latour, vill ni gifta er med mig? Ja. Det är ju skitbra, det är ju kultur. Precis. Och sen så levde man på att hugga huvudet. Vad? Nu kommer finska maffla, kaxivitat olja, satt ölet, sätter minnen i. Man kan inte finska maffla, vackert gav som lutar tillbaka och kyssar på rassen. Man tappar igår för att tycka sig för jävla ut i ansikt. Nu kommer en stor jävla helikopter. Vad inte varmast, ska du växa en kastning bakom bås som står där. Tog med bazooka och blir som alltid växa. Skötar det inte gott hemma. Och skötar och skötar på här. Men det är inte skott på säkerhetsgruppen. Nu kommer huvudet. Kommer ett skott och huvudet att ta på stolen och skjuter bakom. Två ska sätta på hästen och rida på rassen. Kliva av hästen, kommer ett skott där, ett skott, men bättre jag äter. Samma ut tillbaka, men precis för att den sjätte kommer Excel och knackade på rydan. Står en kinesa bara, va? Man! Han säger frågan och börjar kvitta på det här sättet. Och då får han tappa kämpa till att han tävlar, du kommer ambulansen. Och vet inte fan vad ska ta för en samma hög springa på det här sättet. Fort så in i helvete. Och han säger springer så måste stanna upp på här sättet. Spottar jag honom så han fortsätter bara. Jag kommer fram till lite stuga på det här sättet. Men dörr så han öppnar på det här sättet. Går längst bak i det här jävla huset. Fast du är ett vitt skåp och så där ligger hon. Medvetslös på bordet. I bara underkläderna. Och överför henne står kinesen med en yxa på det här sättet. Och han säger, jag sitter precis som ni gör nu, va? Så här med armarna bakbundna på det här sättet. Och hela huset brinner. Fattar ni? Hela huset står i lågor. Precis som i helvetet. Fattar ni symboliken? Ja, du tar det lugnt med det där, va? Jag lyssnar i alla fall. Det är inte alla som gör. Ja, det är, alltså så här är det, va? Jag är alltså ute på uppdrag när jag märker att mannen som jag skuggar i själva verket skuggar mig. Och han, jag släpper inte in honom där nu. I gathörnet så står ett litet övergivet hus där jag går in. Det är polisen! Precis, och när jag står där i mörkret så märker jag att någon trycker ner dörrhandtaget. Johnny, det är polisen! Ja, de kommer sen och då trycker man mot väggen på det här sättet. Drar mitt vapen och skriker, kom in! What? Nej! Nej, men vad i helvete håller du på med? Är det här du är? Det här är Mortimer Brewster. Mortimer, recensenten. Han håller på att skriva en pjäs tillsammans med mig som vi har att vi går igenom själva öppningen och vi har inte kommit till slutet än för han var ju fastbunden när jag kom in att han satt med han det var inte jag som men han var med telefonsladden att han
alltså han telefonen han sa visst det blir bra. Vi gick igenom i början av akten så sa han att vi bara skissar lite. Ja, vi är här för att varna tanterna för Ted ligger risigt till. Ja, tydligen så tutar han mitt i natten igen. Ja, grannarna är helt hysteriska. De har ringt hela natten. Vem fan är det här? Det är hans bror. Jaha, han som rymde hemifrån. Så han kom tillbaka. Ja, blod är tjockare än vatten. Du! De måste få reda på att vi har hittat dig. Mm. Ja, Brophy här. Säg åt kommissarien att vi har hittat den lilla rackaren. Va? Ja, i Brewsterhuset. Ja, ska vi ta honom till station? Ja, kommissarien är redan på väg hit. Jaha, ja, tack, hej. Ni anmälde mig, okej. Ni fick mig. Gratis! Jag antar att ni och min goltupp till brorsa tänker dela på belöningen. Belöningen? Ni tror att mina fastrar är två oskyldiga små tanter. De har 13 lik nergrävda i källaren. Vad yrar ni om, va? 13 kroppkakor. Och jag kan visa var de är nergrävda. Ja, eller hur? Jag vill inte se vad som göms där nere. Gå ner med honom, du. Ärligt talat vet jag inte om jag är sådär jättesugen på att gå ner i underjorden med någon som ser ut som Frankensteins monster. Jag tror inte han försökte kyssa mig. Vad fan håller ni på med här? Jag sa ju att jag skulle ta hand om detta. Ja, men alltså jag skulle bara... Eller vi tillsammans alltså, skulle försöka. Vad hände? Kämpa han emot? Nej, men det där är inte trumpetaren. Nej, det där är hans bror. Ja, han försökte strypa Klein. Ja, jag sa bara att han såg ut som en filmstjärna. Vänd på honom! Vi tror att han är typ efterlyst. Eller något sånt. Ni tror? Ja. Ja, han är efterlyst. Förrymd fånge, dömd till livstidssluten psykiatrisk vård. Och signalementet var inte heller särskilt svårtolkat. En Frankensteins monster lookalike. Det där med belöningen tyckte jag lät lite små. Den tar givetvis jag. Ja. Ja. Ja, han försökte få ner oss i källaren. Han sa att det låg 13 lik där nere. Mm, och ändå så anade ni inte att han var ett psykfall. Nej. Jag tyckte hela tiden att han verkade obalanserad. Ja, okoncentrerad och oförskämt ointresserad av kultur. Men är Shakespeare här också? Var fan har du varit hela natten, va? Har du skrivit Hamlet andra sommaren, eller? Nej, men faktiskt en pjäs med Mortimer Brewster. Då får du gott om tid att skriva klart den, för du har fått sparken. Jaha, men det är den spark i baken som jag behöver. Ja, fast jag kanske kan komma in lite då och då till station och låna skrivmaskinen. Ja, men vad, jag kan väl koka kaffe, bre mackor och rent skriva manus åt dig, va? Ja, det vore jag. Stick! Är det konstigt att Brooklyn ser ut som det gör med så kodumma poliser? 13 lik i källaren, bara att tro på något sånt. Ja, men det ligger 13 lik i källaren. Mm. Och ni är? President Roosevelt! Och jag är Napoleons husapa. Vad fan är det här? Det är han som tutar i luren. God morgon, presidenten! Presidenten! Ja, presidenten. Ja, men då tror jag att ni har trudeluttat färdigt och... Hoppsan! Ännu ett offer för gula febern. Förlåt? Ja, alla kadaver i källaren är resultat av gula febern. Nej, president. Det där är en spion som vi avslöjar i vita... Kan ni ta honom härifrån?
Och är ni kommissarie Rooney? Ja. Jag är Mortimer Brewster. Jaha, är ni helt säker? Jag måste prata mer om min bror Teddy, han som trumpetar. Ja, det behövs inte. Han måste in på något hem. Ja, det är faktiskt redan ordnat. Jaha, vart ska han? Han ska till Lyckliga Dalen. Ja. Och ni ska veta att det är han som är ansvarig för allt det som har hänt i detta hus. Ja. De 13 liken i källaren. Ja, men kan ni tänka er vad som skulle hända om de här hallucinationerna om 13 lik i källaren skulle komma ut? Det finns säkert någon idiot som skulle ta det på allvar. Ja. 13 lik i källaren. Det skulle väl ändå ingen tro på. Ja, man vet aldrig. Nej. Ursäkta, jag ska öppna dörren här. Välkomna. God morgon, Mortimer. God morgon, älskling. Det här är Witherspoon. Han är här för att träffa Teddy. Ja, vadå? Teddy har väl inga kompisar? Han är föreståndare för Lyckliga Dalen. Ja, så ja, välkommen. Det här är kommissarie Rooney. Mm. Bra att ni är här, för ni måste ta med er honom idag. Idag? Ja. Visst inte att... Inte idag? Lägg dig inte i! Gå hem så ringer jag dig. Trodde du, ja. Men jag hade ingen aning om att det var så bråttom. Allt är påskrivet och klart. Han ska in idag. Ja. Respektlöst! Ja. Tror ni att jag är en mes? Fiasko! Ja. När USAs president behandlas på det där sättet. Jag menar, vart är vi på väg? Mm, där har ni er nya drömgäst. Det är goda nyheter, presidenten. Er mandatperiod är över. Utmärkt! Ja, det är nu jag åker på min safari till Afrika. Måste förbereda mig. Ja. Försöker min efterträdare flytta in i Vita huset innan jag flyttat ut? Nej, det här är er guide i Afrika. Succé! Jag hämtar min utrustning. Tjudra kamelerna tills jag kommer! Farväl, faster Martha. Farväl, faster Abby. Ja. Jag måste göra ett gott första intryck i djungeln. En elefant glömmer aldrig! Åh, vi har besök. Åh, här var det fullsatt igen. Det här är kommissarie Rooney. Jag ser att poliserna har överdrivit. Ni är inte alls någon gammal rogugla. Och det här är Witherspoon, föreståndare för Lyckliga Dalen. Ni är här för att träffa Teddy. Ja. Polisen vill att Teddy åker dit ikväll. Aldrig! Inte så länge vi lever. Jag är ledsen, men så måste det bli. Allt är påskrivet och han följer med Witherspoon här. Aha. Då får ni ta med oss också. Vet ni vad jag säger då? Då säger jag så här säger jag. Varför inte? Det är lite rart av dem, men vi kan inte ha patienter vid sina sinnens fulla bruk. Om ni låter oss bo med Teddy så kan vi göra vissa justeringar i vårt testamente. Och det kan komma visa sig vara en ganska generös donation till Lyckliga Dalen. Gudarna ska veta att vi skulle behöva pengarna, men tyvärr. Ja, men det är ju inte bara hans tutande och att grannarna är rädda för honom. Förr eller senare så skulle vi bli tvungna att gräva upp er källare. Vår källare? Ja, er brorson, han har dillat om 13 lik där nere. Ja, det stämmer bra det. Alla gravarna är noggrant utmärkta och på söndag lägger vi fräscha blommor. Mm, fräscha blommor, ja. Är ni helt säker på att ni inte har plats för tokkärringar till? De måste anmäla sig frivilligt. Teddy skrev ju på, kan inte de skriva på samma papper? Absolut. Om vi får åka med Teddy så skriver vi på. Jaha. Fram i kontraktet bara. Han börjar kvickna till. Åh, oh, är ni också här? Ja, vi har er andra brorson i köket. Oh, så ohygieniskt. Skriv in om Witherspoon så får vi det här överstökat. Ja. 13 lik. Där? Ja. Och där. Ja, men det här blir väl bra. Jag tänker att jag tycker det ska bli skönt att komma härifrån. Jag tycker området har chanserat.
grannarna har blivit så gnälliga och fula. Ett litet problem. Ja, så vadå? Vi behöver ytterligare ett läkarintyg. Martha. Jag vet inte. Doktor Einstein, kan vi få din autograf? Och ni ska resa nu, ni är på väg. Ja. Men ska ni inte vänta på Jonathan? Nej, vi ska inte till samma adress. Jaså? Och... ja, här sitter du och sitter. Det kan du hoppa upp och sätta dig på. Va? Jag sa att din häck inte heller är så dulligt. Herr Brewster, om ni skriver på som närmaste anhörig. Ja. Sådär. Oh, ja. Herr Witherspoon, vad säger ni om att gå upp till Teddy och tala om för honom vad han bör ta med sig och vad han inte bör ta med sig? Dit upp. Ja, just det. Ja, jag kan visa vägen. Mortimer stannar här. Vi ska prata lite. Varsågod, Mortimer. Så, sätt dig ner. Det är bara trappan upp och så är det dörren till vänster. Så. Det är en sak här nämligen som vi har oroat oss över. Ni kommer att stormtrivas på det där hemmet. Jo, men vi vill inte att något ska gå fel. De här namnteckningarna här, jag undrar om de kommer kontrollera dem. Nej, kan vara helt lugna. De kommer inte att kolla upp doktor Einstein. Inte hans underskrift, utan din. Du kommer ihåg, du skrev ju under som närmast familjen. Ja, då. Ja, det är en sak som vi aldrig har vågat berätta, men nu är du ju stor. Och Elaine bör också veta. Du förstår, du är inte en Brewster. Din mamma kom hit för länge sedan som kokerska till oss och vi kunde ju inte veta då i vilket tillstånd hon var. Nej. Men efter 3 månader så föddes du. Hon var en sån fantastisk kvinna. Och lagar så god mat. Så att din far, vår bror, han beslöt sig för att gifta sig med henne. Så jag är ingen Brewster? Nej, men snälla, var inte ledsen för dig. Och det gör inte dig något, Elaine, heller. Nej. Fattar du, Elaine? Här finns inte en endaste liten Brewster-gen. Jag är ingen släkting. Jag är en oäkting. Jag tror att vi borde koka lite bacon till frukost. Mortimer ska hem till mig. Jag och pappa är i Philadelphia så vi ska äta frukost på tu man hand. Ja, jag kan behöva lite kaffe. Det har varit en lång natt. Men varför går ni inte och lägger er på en gång? På en gång? Abby, vad sa du? Jag blev lite tjockig. Ett ögonblick. Ta den här. Då åker du nu, Jonathan. Ja, han har några som väntar på honom. Som ska ta hand om honom resten av livet, ja. Och det glädjer oss så att veta att du har någonstans att åka, Jonathan. Vi ska också ge oss iväg. Till vilohemmet Lyckliga Dalen. Ja, då har det här huset sett sina sista Brewsters. Om inte Mortimer vill flytta in. Men jag tror han tycker huset är för fullt av minnen. Ja. Kom nu. Ett litet förslag bara. Varför donerar ni inte huset till kyrkan? Och det har vi inte tänkt på. Nej, du har inte. Det känns ju ändå som en organisk del av kyrkogården. Kan vi bli klara här nu innan jag blir en organisk del av kyrkogården? Kära fastra, jag hinner tyvärr inte bättra på min meritförteckning. Men min stora glädje är att det gör inte ni heller. Så det slutar oavgjort. 12-12. Oavgjort. 12-12. Jonathan har alltid varit ogin. Så dålig förlorare. Tog aldrig att någon var bättre än han. Det som man har lust att visa honom att han inte är så enormt bra. Ja. Förlåt, herr Witherspoon. Bor er familj med er ute på hemmet?
Jag har ingen familj. Nej. Jag antar att ni ser alla på hemmet som er familj. Jag tror inte ni förstår. Som föreståndare måste man hålla en rejäl distans. Och det måste kännas väldigt ensamt. Ärligt talat, ja. Men plikten framför allt. Martha, jag tror att vi kan bjuda herr Witherspoon på ett glas flädervin. Flädervin? Mm. Vi gör det själva. Ja, varför inte? Flädervin, det bjuds man inte så ofta på nu för tiden. Nej. Jag trodde nog att jag hade tagit mitt sista glas. Det kommer här. Skål. Se upp där nere. Så utomordentligt gott.